På perrongen i New Delhi står 7 svenskar strax före starten av deras livs äventyr. 200 mil på indisk motorcykel genom Himalaya. Vad har du för förväntningar på de här 3 veckorna i Himalaya? Inga förväntningar alls. Det enda jag hoppas på är bra väder. Så att då blir det nog bra. Tåget rullar långsamt norrut och kåkstäder passerar utanför fönstret. Bakom oss ligger Delhis kaos. Framför oss, tja, ingen verkar riktigt veta. Men det kommer att bli tuffare än de flesta förväntat sig. Den sista veckan så var det 2 kilometer av vägen som rasade. På det stället blir var. Ja, vi skar ner i sanden här så att jag bälte. Vi blir av med Ingmar nu igen. Jag trodde att de hade åkt före med hela gänget. Det var ingen riktig ordning. Helvetes hjärtat. Helvete, ramlar jag. Ja, du ramlar. Doktor? Vi skulle ha haft någon psykolog med här kanske, så kunde utvärdera det här för dig. Väldigt intressant. Ja, det är rena gärdet. Det är sanslöst, det är det bästa jag har gjort.